Ja, maar het ding zitten nog. Dan nog ze leia kommer när står där och hur. Han med på en bild som tjona en ting där som är. Så ja. Bara rewind från det beginning när show jag med det. Rete. Det ser man. Jag ser vad jag ja. Global massa, ja. Global. Rastafari, okay. Blabba black, rete. Ge den style. First style, global soul. Lioness soul, see? Rastafari. Lioness soul. Remember what I said, yeah? Remember this, yeah? Life thing this. Get them style. Never left.